nästa, vilka följande påståenden är sanna? Så har vi höre med A. Vi vet att vi tänker så här. Den här är ju kommutativ, heter den, va? Ja, kommutativ egenskap. Det betyder att om jag har 2 plus 3 är lika med 3 plus 2, de är lika. Så den här måste vara A är sant. Så den måste vara sant. Okej? Okay? Och sen, om vi multiplicerar xy och 3, då är det 3xy. Okej? Okay? Ändrar man bara ordningen då. Så det är sant också. BA, alltså b multiplicerar med a, lika med ab, det är också sant. Okej? Okay? Och 8, där med prioriteringsregel, så adderar man, multiplicerar man först, så 3 gånger 5 är 15, så 8 plus 15, det är också sant. Vi har 1, 2, 3, 4, det måste vara 4, namn, om man tänker på en som en namn. Så vi har 4 namn där, så 4 multiplicerar med en då. Så 5 multiplicerar med 3 är 15, så det här är sant, det här är falsk. Okej, okay, och sen vi har ax plus ja, ya. Så har vi ay plus axa. Man kan växla den, man kan växla den. Det är ingen fara. Sen man kan växla också. Så det kan se ut så här. Det kan se ut så xa plus ay. Och sen man kan byta ay plus xa. Därför att allting är positivt. Om det är negativ eller minus eller subtraktion, då är det lite svårare. Till exempel den här i h. Det här är sant. H nu då. Om jag skulle byta den här platsen, det skulle se ut så här. Negativ b plus a. Men inte b minus a. Därför att a är positiv och b är negativ. Så den här är falsk. Så vi har d och h som är falsk, så resten är sant.